Vi fortsätter jobba med definitionsmängd och vi har här då tre stycken funktioner. Y är lika med x minus 2 och y är lika med 1 genom x plus 3 och y är lika med roten av x minus 5. Och så ska vi bestämma definitionsmängder. Och det vi tänker då det är liksom, finns det egentligen några förbjudna x-värden? Det är i den enda vi börjar från det. Och så tänker vi, det här det är ju en vanlig linje eftersom vi har 8 gånger x. Och då är det så att när vi tänker oss vilka x-värden kan vi ha? Ja, vi kan faktiskt ha alla x. Och då skriver vi bara alla x i definitionsmängden. Ja, vi tittar på nästa. Den här. Ja, x, hur är det med det då? Finns det något x som är förbjudet? Ja, det gör det faktiskt. I och med att vi har delat här med x plus 3 så skulle det kunna bli delat med 0. Vi får inte dela med 0. Så här kan man faktiskt helt enkelt skriva att x får inte vara minus 3. För om man tänker att minus 3 plus 3 det är 0, då har vi delat med 0. En division tar ju om hur många nämnare ryms det i täljaren. Har vi nolla så vet vi inte hur många nollor ryms det i 1. Ja, det kan ju vara vad som helst. Så den är alltså inte definierad för det. Alla x utom x skilt från minus 3. Vi kan titta även på den här då, där vi har ett rottecken. Y är lika med roten ur x minus 5. Så funderar vi, finns det någonting som är förbjudet med rötter? Jo, det får inte stå någonting som är mindre än 0 här under. Så att är det minus där så funkar det inte. Och det innebär att vi måste ta reda på var blir det mindre än 0. Så vi skriver att x och så ser vi att om vi har en femma här, då blir det 0. Har jag en sexa så blir det mer än 0. Har jag minus, har jag 4 så blir det mindre. Så att så länge x är större än eller lika med 5, för den får vara 0, så har vi att den där är definierad. Så definitionsmängden för den är x större än eller lika med 5. Här är definitionsmängden alla x, men x får inte vara minus 3. Och här har vi att alla x är definitionsmängden. Och då var vi klara med definitionsmängder.